Hej och välkomna till Sundhult. Nu är jag på väg att flytta korna. Annars håller vi på och förbereder oss för fullt inför solskensdagen som är i helgen. Det är ju våran öppet husdag här i Kärnebygd. När solskensfarmarna visar sin verksamhet och vi visar våra höns. Och äter hamburgare, fikar och har det allmänt härligt. Vi har ju även lite elbilsutställning och man kan få svar på en massa frågor kring det. Och även Ingrids stolpverkshus visar hon upp hur långt vi har kommit, eller hur långt hon har kommit med det sedan förra året. Just nu så är det kilsågat golv hon håller på med. Men först flytta djur. Nu har korna gått här i 3 dagar. Det är en dag längre än vad jag hade räknat med. Men det visade sig att skräpporna som växte här hade ju ett helt annat fodervärde än vad jag trodde. Jag trodde inte de skulle äta skräpporna när de var i det späda stadiet. De äter ju inte det när de har vuxit upp. Det brukar ju gälla även för blad. Men det här gänget, de gick lös på skräppbladen för glatta livet. Det är ju så när man vinterutfodrar och det är lite blött. Så kan det lätt bli en massa, det ligger en massa frön i botten av jorden och så kommer det upp och växer. Det blir ju näring av ensilaget. Men det kan då även bli lite oväntade växter som växer upp eller lite växter som man inte har tänkt sig. Här på marken, här var alltså i princip helt täckt med skräppor när vi tog in dem här. Här kan man se, här är lite blad och hur de har ätit här. Det ska bli riktigt spännande att se här nu vad som händer. För om gräset nu då får en chans att komma upp. Får kolla, det kommer bli en avbetning till i år. Nu ska jag se till och nu missade jag ju att filma innan vi släppte in dem. Det ska jag inte göra nästa gång. Nu vill vi först räkna in dem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 och sen är det en som står där uppe och råmar 11. Det stämmer. 10 kor och en tjur. Det är Captain Kirk. Och sen har vi kalvar. Har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Har vi den tionde också? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Det var alla. Kom då kossorna, då går vi. Där kom ni. Där kom då kossorna. Där kom då, kom då, kom då. Kom med kossorna. Kom då kossorna. Kom här. Kom då kossorna. Här har vi en avdelning av den här. Så det inte ska bli längre än 3 dagar de är i follan. Kom då kossorna. Kom då, kom då, kom då.
Ja kom då kusina. Kom här kusina. Där, ja. Då har vi Parvati och Katie också på plats. Hänger ni med och räknar dem? Här har vi vattenkaret som vi får flytta över till den här fållan då. Vi kan ställa det tvärs under stängslet. För då kan vi låta hästarna följa efter. Så de får gå i den här fållan direkt efter korna. Innan gräset har hunnit växa. Och sen efter 3 dagar när vi flyttar vidare de här. Så flyttar vi efter hästarna också. Nu ska jag inte göra om misstaget att inte dokumentera innan. Det är inte lika mycket skräppor här som det var i den andra follan. Men här har vi ju i ett lite senare stadie. Så jag tänker att jag filmar det här nu. Och sen så kollar vi när det är dags att flytta dem vidare. Om det här är orört. Vilket jag skulle tro att det kommer vara. De här är ju så pass uppväxta också. Men det blir intressant att se. De här skräpporna som är här, de kom efter det var innan vi hade Solskensfarmarnas djur här. Då hade vi ett gäng kvigor från Vapnö. Och de låg alltid på samma ställe. När de var i denna. Detta var ju innan vi började beta med små follor. Så då kanske de var här i 1,5 vecka eller 2 veckor kanske i samma hage. Så de hann få såna här favoritställen. Så det blev extremt upptrampat här för att de uppehöll sig i denna änden av hagen. Och så hade vi vattenkoppen där också. Och då efter det så kom skräpporna. Och sen har det har väl förändrats lite. För då först så var det massor på ett och samma ställe. Och nu är det ju lite glesare. Men det återstår att se om det är någonting som någon utav de här djuren har eller något av djuren har fattat tycke för. Fördelen med skräppor är att de har djupa pålrötter. Och det gör att de klarar av torka. Och även att de tar upp, alltså spränger upp jorden längre ner. Så att vattnet också kan söka sig nedåt och inte bara vara i ytan. Allting med djupa pålrötter hjälper ju till att luckra upp jorden. Så det behöver inte bara vara dåligt. Något som anses vara ett ogräs kan ändå ha fördelar. Här kan vi se att det är några bladlöss och så har vi nyckelpigor som kalasar på dem. Det är biologisk mångfald. Och sen har vi Cornelia som ju alltid är lika nyfiken. Hallå tjejen!
Tyckte du att jag skulle filma dig istället? Nu har de gått här några dagar. Som jag trodde så har de ju inte ätit upp några stänglar. Eller åtminstone inte alla. Man kan se här att en del stänglar är faktiskt tagna. Här är spännande. De har ju ätit jättemycket här också. Nu ska de få ett lass med gräs som är slaget i en av våra delägares trädgård. En äng. Vi drygar ut tiden lite som de går i den här follan. Dels för att ta tillvara på allt gräs i år kan det behövas. Men även för att det ska stämma lite bättre med var djuren går när det är solskensdag på söndag.